Ja, välkommen till en kort video om jobbiga multiplikationer. Så om vi tar helt enkelt talet 24 gånger 376. Det här är en jobbig multiplikation. Men med vår algoritm så blir det inte svårt, men det är väldigt lätt att räkna fel. Så vi ska säga, nu kör jag det här också utan att veta vart jag är på väg. Så förhoppningsvis så blir det rätt. Jag skriver det första talet överst där. 4624. Ja, sen skriver jag mitt andra tal. Och det var 376. Och det skriver jag så att det står jämte kanter. 376. Och sen så stryker vi under. Och så gör vi vårt gångertecken. Okej, och det här är precis likadant som innan, fast nu har vi tre siffror och då får jag tre rader här nere i min addition. Och för varje siffra som jag går så måste jag hoppa fram ett steg. Så, vi kör. Den första raden ger mig 6 gånger 4, det är 24. 6 gånger 2 blir 12, 13, 14. Ny siffra i minnet, 14. 6 gånger 6 är 36, 37. 37. Och 6 gånger 4, det blir 24, 25, 26, 27. 27. Och då var vi färdiga med sexan. Då får vi gå på sjuan. Och nu måste jag börja skriva nedanför sjuan istället. Så då får vi 7 gånger 4. Och vad är det? 28, va? Och då ska vi se, då skriver vi 28. 7 gånger 2, 14, 15, 16. 7 gånger 6 är 42, 43. Och den sista 7 gånger 4, det var 28. 29, 30, 31, 32. 32. Okej, så nu är jag inne på min tredje siffra. Och då ska jag helt enkelt köra nedanför trean istället. Så nu byter jag färg till orange istället. Så 3 gånger 4 blir alltså 12. Nu skriver jag under trean här. 12. Okej, 3 gånger 2. Det blir 6. 7. Och 3 gånger 6. Det blir 18. Och 3 gånger 4, det blir 12. 13. Okej, så nu då. Nu är det bara att stryka under här. Oj, det blir jättefult. Vi gör om. Sådär. Och så ska vi lägga ihop allt det här nu då. Så här har vi bara 4. Tack och god gud. 4. Sen så har vi 8 plus 4. Det måste bli 12. En siffra i minnet här. 12. Och då har vi här 8 plus 6 är 14, 15, 16 med en etta i minnet. Här har vi 10, 18 blir det här. Så. Och sen så har vi 8, 10, det blir 13. Har vi en etta i det minnet där. Och så här blir 7 och 1. Så svaret ska bli 1.738.624. Och som ni märker så kan man multiplicera hur stora tal som helst med den här algoritmen. Man behöver inte kunna någon gång i tabell större än ettans till nians då. Så jag vill bara visa det här som ett exempel. Förmodligen så kommer ingen tvingas göra detta. Det vore inte humant. Tack för mig.